Hej. Någonting som jag slogs av den här förmiddagen, det är hur vi människor känner inför förändringar. Och som jag ser det så är vi verkligen i stora förändringar nu, mer än någonsin. Livet är ju alltid i en ständig process i utveckling, och det innebär ju alltid förändring. Och en förändring är alltid att på ett eller annat sätt släppa någonting gammalt och gå in i någonting nytt. Och det nya är ju alltid okänd mark, såklart. Och man brukar ju ofta prata om att vi människor är rädda för förändring. Och någonting som slog mig här var att ja, det är vi. Men egentligen så finns det någonting annat bakom det som driver oss framåt. Trots rädsla och osäkerhet för förändring. Och det är att vi har en inre längtan efter förnyelse. Efter någonting som vi inte vet. Och vet ifrån vårt vanliga tänkande från hjärnkontoret. Men det som slog mig, som blev en djupare insikt i det här, det är att vi är så vägledda. Det vill säga att vi egentligen har vi en sån enorm kraft inom oss som driver oss framåt. Helt naturligt, helt automatiskt. Och det som bromsar det, egentligen kan ju inte livet bromsas, men vår upplevelse av livet, det vill säga när vi upplever stagnation, motstånd, att vi fastnar och så vidare, så är det som att det är för att vi spjärnar emot, för att vi har någonstans en tro på att vi är rädda för det okända. Jag skulle vilja ifrågasätta det och picka hål på den lite grann. Att vi verkligen vänder blicken inåt och ställer oss den frågan att är jag verkligen rädd för det okända? Eller är det så att jag längtar efter det? För att om jag landar i min inre vetskap i det högre perspektivet så är det ju det jag längtar efter. Eller hur? Jag vill ju åt det där nya. Och det här nya är ju någonting som alltid är fyllt av energi, glädje, expansion. Det är liksom lite glitter runt omkring i bara tanken. Så vad innebär detta för oss i livet? Ja, men om vi landar lite i det att vi kanske inte alls det är så rädda för det okända, men att det finns en viss programmering, ett mönster av att det okända, det som är okänt, är otryggt. Ja, men vad händer om vi landar in i flödet av det som är okänt? Det vill säga, vi tillåter det att få visa oss. Vi följer med, vi surfar med på livets våg. Och låter det få visa oss för att vi lyssnar, känner in, landar i glittret, i energin av det vi längtar efter. Och det behöver inte vara något specifikt där framme. Det kan vara, men det kan vara själva energin, och det är det jag vill lyfta här. Tänk om vi landar lite mer i energin av att det finns ett flow som vi faktiskt kan lita på. Det vi kan kalla för livet, livskraften, Gud, universum. Och är det så okänt egentligen? Eller är det i tanken okänt och vi är vana vid att köra en loop kring att vi är rädda för det okända? Men när vi egentligen är i det okända, i livets flöde hela tiden, och vad händer då? Då landar vi i större trygghet i det här flödet, helt naturligt. Och här blir livet ett underbart flöde i en helt annan dimension. Så jag vill bara lyfta dig lite, att picka hål lite och ifrågasätta åtminstone om du verkligen är så rädd för det okända som du har trott. Vi landar där.